Hatar X-Spiders nu. Kan inte alla börja vissla? Han pratar! Vad säger han? Är du på väg? Hubbe, det är en Bambi på väg upp mot dig med yxa. Okej, det är han. Han försöker döda mig. Nej, jag har skjutit honom. Alltså han är på baksidan. Ska jag hämta den med en bil? Jag vill nu det. Vad var det på norrsidan? Nej. Jag är tjärn. Han är på norrsidan av lilla minisniper. Ja, det var här. Sen ska vi hämta en bil på vägen här faktiskt. För jag har ingen stämmer. Okay. Ah, kille bakom dig, Johan. Kille bakom dig, kille bakom dig. Skjuter du, Ted? Fittar han inte reagerar? Fittar han inte? Ja. Klättrar han upp stegen? Jag måste komma till bakom dig. Ja, han bara mördar mig. Jävlar vad dåligt! Dog en av er? Ja. Vad är han på vapen? Yxa. Pickaxe. Ja, yes, jag vet inte honom fast han stod ovanpå. Jag springer in på norra delen av lilla snöet på hyllan. Alltså mitt spel har buggat. Vad har han fått på sig? Röd ryggsäck, shorts. Ja. Ska jag lägga ut en grej om? Hubbe, han är bakom dig. Han är bakom dig. Är det du som sköt? Ja. Jag ser han. Amen. Stanna. Det är lugnt, han ser inte mig. Visslandet gick inte hem. Han ligger ner nu. Ska jag springa fram till han? Han rör sig västerut. Rör sig västerut. Ska jag springa ner söderut? Ja, det är fantastiskt. Du borde se honom nu. Nej, jag ser han. Jag var AFK, vad händer? Jag är död. Va? Men ingen lyssnar ju. Jag kallar två eller fem gånger för det. Ja, men jag skjuter ju mitt hubbe. Det är någon kille som är lugn och vill sätta handkaps på mig. Står och tittar på mig. Står upp helt öppet. Står och avrättar mig. Jag smyger. Okej, var låg du exakt nu, Macken? Så jävla ball. Är det någon i stan eller? Oron, han hade en pickaxe och en zucchini. Yeah. Vad hade du då? Det var fullt idag. M4 och mask. Jackpot. Ser honom, Mackan, ser honom. Så låg jag ner så kunde jag inte vrida mig så mycket så att... Nej, jag kollar inte åt det hållet. Jag kollar åt Sterners hus sådär. Ja. Han är på stora, lilla, norra sniper. Sitter bland massa träd nu, jag kan inte se dem längre. Men så, var inte Mackan på norrut? Alltså, ja okej, okay, norra sniper. Han ska vänta på att han ska stanna bara. Jag var ju på kullen. Jag sköt efter han som vill bara på lilla. Han är på huvudvägen. Ja, jag fick honom, han är död. Bra. Var spanade? Ni går in på... Blackout-servern så kanske, vet du det, färg kör dig. Nej, det går snabbt. Var har vi en spelare? Jag ska få oss hämta på jag kör. Kamikaze här nu, tänkte jag. Ingenstans. Såg inte du någon huvud? Ja, det är med han hade. Jag har huvudväg, men... Nej, en Bambi spelar upp till mig nu. Vad är du på, ja? Vad är du söder? Jag kan inte säga den. Så, du är Hubbe, så mycket som du har skjutit där borde du byta ställen. Poja! Ja, vänta! Snacka inte nu! Jag går upp på sjukhustaket. Jag ser dig, Hubbe. Han är en precis söder mig, du ser busken. Yes, jag ser han. Kom till torget där tanken är. En är vid pumpen oss. Jag skjuter mot han, Hubbe. Ja, fick han. Bra, Anton. Jag kommer upp till dig, Anton, nu. Jag byter plats. Åh, vem sköt? Det är jag sa att du kom upp. Jaja, men vänta. Ja, det var en zombie. Mackan, vad hade du för gear? Okej. Okay. Du kör till polisstationen om du hittar dit. Har du väst? Jag kan springa dit.
Ja, är du i närheten av? Har du lagt ut det eller? Berget. Jag har lagt ut det. Okej. Han hade en raincoat också faktiskt, Anton. Det glömde du säga. Ja, okej. Ja, han är en gud. Ja, han var lös rätt tydligt när han väl kom dit. Alltså jag ligger ju siktar någon helt annanstans. Ja, som sagt, prioriteringarna är fel. Okej. Ja, vi polisar från en ny färg. Alltså det blir lite så nu för oss att så fort jag vet inte riktigt var de ligger bara. Någonting så siktar alla dit. Men kommer väl här någonting? Ja, jag har faktiskt verkligen... Du är fortfarande Overwatch, vi kan ju hjälpa Hubbe. Jo, men jag har ju egentligen hållit ett jävla sjukhus så länge som helst liksom, och så tittar jag bort. Vi håller där och visslar så börjar en prata. Ja, men det hörs som inte han var, så hörs som han var längre ifrån. Ja, det är ju inte reagerat. Tysta, lyssna på detta. Fan, jag kommer dö nu. Coca-Cola Classic. En Heineken. Oj, det får man ju inte dricka på måndag. Men jag är ledig av honom. Det är en Jimmy Gölare. Så är det. Det är du på huvudvägen? Ligger du på tip-top, Anton? Nej, är du vid huvudvägen? Okej. Ja. Ja. Över till TSE-byggnaden. Mackan, vad spanar du? Jag ligger öster om Sniper Hill, alltså på Sniper Hill fortfarande. Jag är så där. Andra hållet, så att tillbaka mot elektron. Men någon av er där på taket kan ju ta upp den. Ja, men så gör vi Mackan mot... Ja, jag ser det. Sväng höger. Ja, det var inte under hörnen innan. Snabbare, så jag kommer dö nu. Tar du den till? Ja. Så bara så ingen annan om det ser du som vill inte på gatan. Ja, det är Bambi i sjukhustrappan. Jag mot dörren. Okay. Nej. Är på högst upp. Står i fönstret söder. Nu går han upp. Han kommer att komma upp genom dörren nu. Så, ja, det är lugnt. Det är lugnt. Han stannar. Har du dörren? Ja, jag har dörren. Så jävla skit. Sitt ner. Ah! Där skjuter. Ja, kör. Anton. Hur fan kom han ut där? Va? En kille med AK loggade här vid trappan. Ja, okej. Okay. Det är fortfarande kvar en kille som sagt. Shit, jag trodde det var du som drog den. Nej, alltså han fortfarande loggade en kille här i trapphuset som sagt. Nej, han hade ingen AK, han hade repeater. Och jävla massa mat, jävla vad jag sköt sönder honom. Alltså jag fattar ingenting vad som händer där. Fortfarande en kille i trapphuset som sagt. Var är den Sniper Hill som du ligger på? Högt upp. Jag laddar till. Skulle jag kanske ta mig dit och vi är två där ställen. Jag loggar i stashet nu. Ja. Jag ska försöka, jag lär ju hinna till en kropp där. Jag har han har alltså glidit långt ner från början. Jag tappar honom till slut. Men vad sa du till? Jag har en M4. Fick du han som dödade mig så? Jaja. 800 meter skott. Ser du norra sidan av lilla Snapper Hill? Ja. Så hur långt ifrån där ligger då? Jag måste hålla dörren nu. Då kan jag släppa dörren så länge. Släpp den sen. Har var Mackan där jag sköt en också? Ja, precis. Han är... okay. Ja, typ. Lite så nedanför. Så han glidit ner där. Ja. Jag rör mig nu på Sniper Hill. Okej. Kommer över mot din säga. Ska jag inte gå för rakt på mig för då kommer det avslöja liksom. Var är du nu? Så jag vill inte vara... Typ den enda granen som är där uppe. Jag har alltså tappat om han har gått rört sig från trapphuset nu så att ni vet det. Ja. Ja, vad fick känslan att han kommer testa något annat? Jag släpper det här fram på en bit till här framme. Jocke? Ja. Jocke kom. Du är kvar? Nej, hoppas. Skjuter inte du sår, eller du håller dörren? Tack upp en. Ja, jag såg det som hände nu, alltså när han klättrade på stegen. Nej, på lilla Sniper Hill, några scen. Va? Någon? Ja. Norra sidan sån. Ta och kör bort. Det är en zombie. Den ser ni.
Jag tar ett par solglasögon till Aron. Ja, men jag kommer inte komma dit och springa till Mackan. Där uppe är ni vid Stash. Jag springer till Mackan. Nej, vi är PG. Vi är på väg till Stash med två lastbilar. Tog ni Magget jag hade också? Jag har inte tagit något extra Magget, jag har bara tagit som fanns i... Så kan vi göra backup sen ju. Ja. Hoppas ni inte. Kör med Magmarken. Eller hon stämmer. Nej. Alltså jag har ju bara just nu syn på fängelset och ligger skyddad mot allt annat. Men alltså tänk dig... där är ju rätt högt upp på kullen är det liksom ett öppet område. Och sen så står det två höga granar och sen börjar trälinjen precis. Ja, är ju granar där. Jag är granarna. Men du ska inte gå så att någon i elektro säger att du går hit. Då är du ju död direkt. Jag sköt. På? Zombie, han skadar mig. Kör med yxan annars. Fan, du kör galet på dig. Jag hann inte, han attackerar mig, han har inte fått någonting. Okej. Okay. Fan, vad ölkissa. Du ligger typ på sämsta stället någonsin om du ska göra det. Det där kändes... Nu kommer jag här på ängen. Här är fan en går en kille handcraft. Jag rör mig österåt nu. Går en kille handcraft då? Har han gear eller? Det är jävligt kaxigt, det är han som handcraftar mig garanterat. Eller så... Ja, det är sjukt. Nej, det är nog du som typ har dött. Fan vad sjukt att han gjorde det, alltså det var det fan är nog bara att du buggar typ. Stärmer, Ben är inte rädd om du ser någon söder om dig. Jag och Gilly. Men då måste du springa helt öppet på en äng. Jag springer vid den lilla vägen som ligger där uppe. Kolla så att det inte är receiver. Jag springer öster. Inte receiver. Jag rundar skiten innan jag går upp. Buggat upp. Jag kan inte klicka på det. Men Hubbe, du inser vad jag sa, att du ska absolut inte springa rakt upp på de här träden. Nej, för fan jag rundar hela skiten. Gör nu för fan inte i ordning min jävla stick. Kan någon välja mig blod? Stanna och kolla mot... Så jag kommer på sätt bakom där. Var har du det då någonstans? Vad? Ge fan ut. Ja, men det är inte macken. Nej, men det här min ser ordning. Jag en mosin och en gubbe. Ja, det där är nog han som har glitt ner som jag dödade. Ja, men jag kan inte ta någonting. Kan du inte slänga ut det på marken då? Nej, men jag kan inte komma åt honom så. Okej. Okay. Han det är blir... så suttig för mig också. Okay. Det blir så här om glider ibland. Kolla så inte Mackan har kvar någonting. Han ligger rakt upp där, ovanför träden. Hans kropp ser inte den längre. Fortsätt rakt upp där. Oj, spela. Ja, var? Var? Pumpen. Okej, det är Bambi. Mot Mackans gamla hus. Okej. Okay. Undrar vad som hände med den killen där uppe alltså. Sjukhuset alltså. Hur såg han ut, vet du? Det var samma kille som jagade upp för... minisniper, det är alltså han har hade då yxa och orange ryggsäck. Jag är på väg okay. upp nu Stanner. Jag kommer att ta bakom dig. Okej. Okay. Detta är en annan, för han har bara orange byggen. Jag tar skott på honom. Och jag är rätt bort med basen nu, ska jag bara hitta en jävla gång. Ja, nu försvann den här kroppen. Ja, då kommer jag till sjukhustaket och tar tillbaka mig en fjärsta. Ja, det gjorde jag inte. Han sprang iväg. Ja. Sitt, ligg ner. Alltså, fan vad rädd jag blev när han låg här i trappan. Nej, jag fattar inte, för jag sitter liksom och väntar på att han ska komma ut genom dörren. Sen bara ser en kille på stegen där det bara sprutar blod när Anton skjuter. Jag var nära att skjuta dig Anton, för jag trodde att du tog. Och sen säger du bara, jag fick han. Jag bara, ah! Och så. Jaja, alltså han ju inte ser mig. Han var ju bara på väg upp. Ja, ett sepp. Jag springer in i stan norrifrån. Jag är bakom granarna. Jag har inte hört det. Alltså du sett ett skolan. Det är en spelare sen vi började liksom. Sinnes. Eller norr om skolan kan han vara. Här är mat, det är en mountainbike. Ser du mig bakom dig? Spring in i puben, väster om skolan. Är det M4 mig någonstans? Puben, väster om skolan. Här. Ser jag ingenting ovanför mig, Hubbe. Nej, någon är i affären tror jag. Ja, det var det. Jag kommer till affären nu. Här har vi en. Okej, som bägare. Ja, men han kan skjuta dem. Det måste vara det nu du menar. Han är inte
Jag tycker vi lagar om. Ser du en gran framför och två buskar till vänster och en gran är precis. Sjukhusvägen. Ja. Kommer ett tåg med zombies. Jag ligger och jag tror inte de kan komma in. Nu hör jag det. Så man byter det på jag. Fan vad jag hade träffat inte. Lägg dig om du ska ligga någonstans, lägg dig för helvete inte här. Jag kommer upp i trapporna. Ja. Kan som sagt vara en kille där i år. Jag tror att vi byter server. Åh fan, och sen jag måste fixa tvätten så jag loggar och sen kommer jag sen. Åh, han här kan hugga. Nej, jag har förstört allt hans skit. Jävlar, alla gubbar buggar här. Avstånd här. 600 till sjukhus. 600 sjukhus. Ja, det är den för jag ligger där jag ligger. Fan, vi kan bara sprätta oss. En på huvudvägen med vapen, tror jag. Nej, en yxa. En pickaxe. Fan, zombie. Kan du skjuta han där? Mot oss. Jag tar han. Jag tar han. Han springer runt och yrar som en fucking tent. Ah, nice skott. Det fick jag på streamen. Fick du han till? Ja. Ah, polis, uppe på polis. What? Träffad, död. Han dog. Ja, han ligger då.